Men det jag tycker att det är töntigt med meme också, vilket är väldigt intressant, eftersom de tuffaste av de tuffaste, de mimar. Polisens SWAT-team, antiterroriststyrkorna. Ni vet, ni har sett det här på film och tv, eller hur? De går in hos en terrorist, bara, och sen är det bara... Och det är ju meme. I klartext betyder det här, okej, ner! Okej, du och du. Uppför trappan. Bra person. Uppför trappan, till höger. Jag följer med, uppför trappan, till höger. Och sen fiskar jag er två, okej? Okay. Vi kör.